kallar otur. Men några som inte har otur, det är de som bor i postnummer 53593 som ligger i Kvänum. För där har man vunnit 10 000 kronor per lott. Bor man dessutom i rätt postkod som är HS, ja, de har vunnit hela 100 000 kronor per lott. Sitter du dessutom på de personliga slutsiffrorna 351, ja, då kommer du alldeles strax bli ägare till en ny Volvo V6 D2 värd 337 000 kronor. Grattis! Men nu tycker jag att vi byter bana för en stund och ägnar oss till lite skön vinstutdelning. Häng med! Shh, vi ska överraska vinnare! Ja, det är inte alltid lätt att vara smygande mockasinen när hundarna sitter i trädgården. Men här bor i alla fall Charlotte. Hej, hej! Jag är i byn här och bovlar lite, vet du. Men när jag ändå är här och bovlar så passar jag på att dela ut lite vinster också. Varsågod och dra. Tack. 100 000 kronor! Grattis! Tack. Ja, här i Kvänum har vi en massa glada vinnare. Men du där hemma kan ju också vara en vinnare om du bor i Hägersten, Hammarö, Stockholm eller Karlstad. Så glid in på vår hemsida och rätta din lott, vet jag. Hallå i stugan. God middag. Är det Eve? Ja. Det är nämligen din turdag. Jaså. Du har ju 6 lotter, Eve. Det betyder 10, 20... 30, 40, 50 och 60 000 spänn. Och lägg av. Jag måste kila vidare. Vi kanske syns igen. Ha en fin dag nu då. Har hela byn varit där? Det kan inte jag tala om. Det får ni få ringa runt till era grannar. Hej då. Hej då. Är det Eva? Står du här och tar emot idag? Jag var tvungen att gå ut och runda. Det var så fantastiskt väder. Ja visst, och så springer du på mig här. Ja. Blommor. Oh, vad underbart. Och jag som älskar tulpaner. Ja, du är väldigt trädgårdsintresserad. Ja, en före detta trädgårdsmästare också. Oj, och en mästare i trädgård också. Ja, min man är mästare och jag är en dilettant. Ja, oh, nu var det många svåra ord för en hårdrockare på slutet där. Men det låter fint. Ja, det är fint. Vad säger du? Ska vi ta och kika lite på den här? Mycket, mycket spännande. Ska jag dra lilla det glada då? Killen. Ja, du ska göra. Du har just vunnit. Nej, men... Oj! Det räcker till mer än växter. Stort grattis, säger jag. Tack så jättemycket, tack. Men du, jag måste faktiskt återkoppla till det här med att plantera saker. Ja. Jag har planterat en sån här. Ja, en Volvo V60 D2 värd 337 000 kronor! Oj, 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 oj! Oj, oj, oj! Ska vi gå och kika på den? Ja, det gör vi absolut. Ja, då gör vi det. Ja. Oj, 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 oj. Varsågod och prosit, tycker jag. Oj, oj, oj. Ha det så bra nu. Detsamma. Hoppas vi syns igen. Hej. Akta fingrarna. Hej då! Hej då. Ursäkta, jag glömde ju en sak. Jag glömde ju min bowlingväska. Den stod ju kvar här. Ja, och far har också. Ja. Och sen så sa jag att vi skulle ses igen. Ja. Och nu är igen. Och ibland så går det ju snabbare än vad man tror. Ja. Hänger du med mig? Ja, jag hänger. Vad bra, du sätter ner igen. Ska man behöva göra det? Jag glömde att jag hade sånt här med mig också. Har ni sett ett sånt här förut? Jo, du. TV. Ja. Om jag säger så här, Eve. Ja. Varsågod och dra. Ska jag känna på din puls efter det. Ja. För du har just blivit... Miljonär! Det står 1 miljon! Det var roligt. 1 060 000 kronor har du vunnit. Första gången i mitt liv att jag har vunnit så mycket pengar. Imorgon ska vi ut och fira och äta middag. Åh, grattis!